Hej allihopa, Victoria heter jag och jag tävlar i Melodifestivalen 2023 med min låt All My Life, Where Have You Been? Och jag är så taggad. Om jag ska beskriva låten så skulle jag säga att det är en väldigt glad och varm låt. Och jag vill bara dansa när jag hör den, jag kan inte sitta still. Tittarna kan nog förvänta sig en riktig show fylld av dans, fylld av glädje. Det kommer bli grymt. Det har gått några år sedan jag var med sist och mycket har hänt. Inte bara inom min musikresa men även personligt och jag skulle säga att det har varit några speciella år för oss alla, men det finaste har varit att jag blev kär. Och det är det min låt handlar om. Jag ser mest fram emot att få gå upp på den där scenen och sjunga min låt och få visa den för världen. Jag ska njuta i 3 minuter och det längtar jag efter.